Varsågod. Jävla förbannad horunge, satan, satan, helvete, förbannad, skit, fett, kuk, jävel, satan, fan! Fy fan, jag måste stå och drita och dra där, så långt som är förbannad. Jag kan inte få sagt det. Fy fan i helvete, jag ska bara ta oss och vrängda utvändigt och in. Jag måste lösta oss och vrida, son. Bara så att du känner upp i rävspräcken din.